I kvällens Skavlan gästar komikern Jonas Gardell. Han tar bland annat upp sin bristfälliga relation med sin pappa och skämtar om sin vikt. Jag försöker hålla mig i form, säger han i programmet. I kväll är det säsongspremiär för Skavlan och programmet gästas av bland annat komikern Jonas Gardell, 55. Under programmet skämtar han om sin figur och hur svårt det är att gå ner i vikt. Min syster var på hälsokoll och doktorn sa åt henne, du har så dåliga anlag, så du kan lika gärna börja cykla utan hjälm, säger Jonas Gardell i Skavlan. Fredrik Skavlan och publiken börjar skratta, samtidigt som komikern gestikulerar hejvilt för att få deras uppmärksamhet. Jag försöker hålla mig i form, säger han. Sedan börjar Jonas Gardell ta sig för magen och dallra den upp och ner. Han menar på att bilringarna inte går bort längre och undrar om det är några äldre människor i publiken som känner igen sig. Mina bilringar är som ledamöter i Svenska Akademin. Man blir inte av med dem hur gärna man än vill, säger Jonas Gardell samtidigt som han skrattar. Publiken fortsätter att skratta och applåderar komikern för hans självdistans. Han aldrig känner sin pappa. I en mer allvarligare del av programmet så tar Jonas Gardell upp sin bristfälliga relation med sin pappa. Komikern säger att han aldrig hann känna honom innan han gick bort. Samtidigt tar han upp pappans homofobiska inställning som den stora anledningen till deras knackiga förhållande. Han sa, du tror väl inte att jag tänker applådera något så satans misslyckat, säger Jonas Gardell. Komikern menar på att hans pappa sa att om han hade vetat sin sons sexuella läggning tidigare så hade han sett till att han inte hade blivit det. Fredrik Skavlan undrar då om det blev någon försoning med hans far innan han dog. Han dog av alltså den sjukdomens storhet var så stor, så att när vi träffades så var han döende. Och då fanns det ingen tid att prata ut, säger han.